Jag säger bara det är häftigt många dominobrickor. Vi har en som sätter upp 628 dominobrickor. Det tog henne 6 veckor, då arbetade hon 12 timmar per dag. Hur många dominobrickor ställde hon upp i genomsnitt under en minut? Så det jag får ta och titta på då, det är hur många minuter har hon arbetat? Hon arbetade 6 veckor och hon arbetade 12 timmar varje dag. Så vi kan titta först på antalet timmar hon arbetade. Så antal timmar. Då är det så att hon arbetar 12 timmar varje dag. Och i 6 veckor. Hur många dagar går det på en vecka? Jo, det är 7 stycken. Så 12 multiplicerat med 7 talar ju om hur många timmar som hon jobbar på en vecka. Och så sen multiplicerat med 6 talar om hur många timmar hon jobbar under de här 6 veckorna. Så 12 multiplicerat med 7 multiplicerat med 6. Det blir 504 timmar. Antal minuter då. Det går 60 minuter på en timme. Så om jag tar de här 504 och multiplicerar med 60. Eftersom det går 60 minuter på en timme. Så får jag hur många minuter som hon arbetade. Så 504 multiplicerat med 60. Det blir 30 240 minuter. Om man då tar antalet dominobrickor och dividerar med antalet minuter som hon arbetar, så får jag hur många dominobrickor per minut hon ställer upp. Så antal per minut blir då kvoten av 303 628 dividerat med 30 240. Och det här 303 628 delat med 30240. Och då blir det ungefär här då. Det blir ju inte ett exakt tal. Det är ungefär 10 stycken per minut. Så svar. Hon ställde 10 stycken per minut. Sådär.